i inre tonåren hittat stöd i nackar och polisen misstänker att det finns hedersmotivum. Och det är inte det första mordet på svensk mark som kopplas till hederskultur. I villan här bakom mig så har det skett ett misstänkt hedersmord på en ung flicka i de yngre tonåren. Hedersförtryck är ett utbrett problem, det vet vi. Fors var själv en gång utsatt för förtryck och misshandel. Och idag så hjälper andra kvinnor att ta sig ur en isolerad och våldsam hederskultur. I Sverige pågår alltså kontroller av flickors oskuld. Och kontrollerna genomförs i en gynekologstol. Av läkare mot flickornas vilja. Det är en väldigt stor del. En tjej ska ju vara orörd och oskuld när hon gifter sig. För att ni som inte vet vad hederskultur är ska kunna förstå den här videon, så kan jag ta och berätta nu i början vad hederskultur är för något. Och för er som redan vet vad hederskultur är, så kan det vara bra om jag berättar, så kanske ni lär er lite mer om vad hederskultur är. Så nu ska jag ta och besvara frågan: vad är hederskultur? Enligt Wikipedia är hederskultur ett system där heder och anseende spelar en viktig roll. Men det säger oss inte så mycket, så vi bläddrar ner till fliken nutida hederskultur i västvärlden. Och där står det i princip att hederskultur i dagens samhälle handlar om att kvinnor inte ska utföra sexuell aktivitet utanför äktenskap. Och ifall de gör det bestraffas de med våld. Anledningen till att de inte får göra det är att det enligt hederskulturen smutsar ner familjens rykte. I hederskulturen har barn inte heller någon egen vilja, utan det är föräldrarna, eller inte föräldrarna, utan det är mannen i familjen som bestämmer allting som rör barnens liv. Han kan till exempel bestämma vilka deras barn får vara vänner med, vem de ska gifta sig med och vad de får göra på sin fritid. Ifall barn inte följer dessa regler kan de bestraffas med bland annat hot, våld, att bli mördade eller i vissa fall till och med bli tvingade till att ta självmord. Men varför får inte kvinnor och barn bestämma över sina egna liv enligt hederskulturens normer? Jo, det är för att enligt hederskulturen så är det kvinnan som bär familjens heder på sina axlar, vilket betyder att hon skulle göra, ifall hon skulle göra bort sig, så har hon gjort bort hela familjen. Men nu när ni vet lite mer om hedersförtryck, så tänker jag att vi kan ta och börja prata om hederskultur på riktigt. Och jag tycker vi tar och börjar med att prata om händelsen i början av 2000-talet som skakade om hela Sverige. Jag pratar alltså om mordet på Fadime. Fadime åker till Uppsala för att hon ska på en datakurs. I Uppsala blir Fadime kär i en kille. De försöker hålla sitt förhållande hemligt, men efter ett tag struntar de med att göra det. Så de går runt utomhus och håller varandra i handen. Men helt plötsligt åker en man förbi på en motorcykel. Mannen stannar motorcykeln. Och mannen hotar Fadime med att han ska slå ihjäl henne. Fadime lyckas fly ifrån mannen. Mannen är Fadimes pappa. Några dagar senare ska Fadime åka hem för att hämta sina kläder. Detta gör Fadime under polisskydd. 1997 är året Fadime blir antagen till högskola. Det är höst och Fadime studerar social omsorg. Fadime vill bli socionom och hon vill hjälpa utsatta kvinnor. Nu är det januari 1998 och Fadime och hennes pojkvän försöker få Fadimes familj att acceptera deras förhållande. De skickar pojkvännens familj hem till Fadimes familj för att försöka övertala dem. Fadimes föräldrar är nära på att säga ja. Men sen när resten av deras släkt har sagt sitt så blir svaret istället ett nej. Men Fadime fortsätter att vara kär. Detta resulterar i att hon utesluts ifrån familjen. Fadimes pappa hotar Fadime. Fadime väljer då att polisanmäla sin pappa. Detta kommer hon senare att få ångra. Polisen har inte möjlighet att skydda Fadime, så Fadime söker istället skydd i offentligheten. Hon skriver en artikel anonymt i Aftonbladet. Men familjen får ändå reda på att det är Fadime som har skrivit artikeln. Ja, men varför ska du döda mig för? Ja, men jag älskar honom. Varför får inte jag leva med honom?
Fadime väljer att träda fram i offentligheten. Hon är inte längre anonym. Polisanmälan har nu lett fram till något. Det blir en rättegång. Under en paus i rättegången hotar Fadimes bror Fadime till livet. Han försöker hoppa på henne. Han blir bortförd ifrån rättegången. Fadimes pappa och bror döms för olaga hot. Fadime och hennes pojkvän väljer att flytta ihop. De bosätter sig i Uppsala. Men helt plötsligt dör hennes pojkvän. Han dör i en bilolycka. Året är 2000. Fadime är inbjuden till ett seminarium om mäns våld mot kvinnor och integration. Detta blir sista gången Fadime yttrar sig i media. Nu har ännu ett år gått. Fadime ska åka till Kenya för att utbilda sig ännu mer. Men innan det så vill Fadime ta farväl av sin mamma och sina systrar. Senare denna kväll dör Fadime. Fadime ska precis gå ifrån lägenheten. Pappan är inte hemma, trodde de. Men så fort Fadime öppnar dörren till trapphuset rusar pappan fram och avlossar flera skott mot Fadime. Fadime avlider i trapphuset. Och det sjukaste med den här händelsen är inte heller själva händelsen, utan det är att det här är inget unikt. Det här är inget som bara hände för typ 20 år sedan, utan det här händer än idag i Sverige. Ja, så nu vet ni historien om Fadime. Den är verkligen hemsk. Men nu ska vi komma till någonting som är, om möjligt, ännu mer hemskt. Och inte nog med att de inte har minskat, utan de har inte heller hållit sig på samma nivå, utan de har ökat. Om ni tittar på statistiken som ni ser på skärmen nu, så ser ni att i alla kategorier förutom en så har hedersrelaterade brott ökat från 2020 om man jämför med 2015. Så om det är sån stor skillnad när det gäller 5 år, förstår ni vilken skillnad det är nu? 22 år sedan Fadime blev mördad. Ja, jag vill inte ens tänka mig hur den statistiken ser ut. Men vad ska man då göra ifall man blir utsatt för hedersförtryck? Finns det något ställe som man kan kontakta eller något sånt? Ja, det finns det faktiskt. Ett av de ställena, det är GAPF. Och det står för Glöm aldrig Pela och Fadime. Och där har de även en jourtelefon som man kan ringa till. Och där kan man prata med folk. Och så finns det en annan hemsida också, hedersförtryck.se. Och de har också en jourtelefon som man kan ringa till om man känner att man behöver prata ifall man blir utsatt för hedersförtryck. Och det tredje stället som jag kommer nämna, det bör man kontakta även ifall man kontaktar någon av de två andra. Och det är polisen. Och då kan man ringa 114 14 och så kan man göra en polisanmälan. Men ifall man känner sig hotad i just detta nu så bör man istället ringa 112. För att då får man ju liksom hjälp direkt. Men ifall man ska ringa 114 14 så borde man först ta och ansöka om skyddad identitet. För att vi vet ju hur det gick för Fadime. Att hederskulturen är ett problem i Sverige, det är ingen nyhet. Det har varit känt i över 20 år. Men gör regeringen något emot det här? Nej, det gör de inte. Varför gör de då inte det? Hur många mord ska det krävas för att den här regeringen ska fatta att de behöver göra något? Och de behöver göra något nu. Inte imorgon, inte om 5 år. De skulle helst ha gjort det igår.
Varför har då inte socialisterna i Sverige, eller kommunisterna i Sverige, eller liberalerna i Sverige lyckats lösa det här? Jo, det är för att de förstår inte. De förstår sig inte på det här problemet. Utan när någon i deras parti vill kritisera det här, då kallar de det för rasism. Och så utesluter de det. Titta bara på Vänsterpartiet. Men vad är då lösningen på det här problemet? Jo, som jag kan se det, så är den enda lösningen på det här problemet konservatismen. För att folk brukar ju säga att Fadimes tal i riksdagen, det var Sveriges väckarklocka som visade att hederskultur, det är ett problem i Sverige. Men ifall det här nu stämmer, är det inte fan i mig dags nu att sluta snosa. Tack för mig.